en skål i det genom att byta förening. Där kommer Sandra. Sandra rider ju då i avdelning B alltså, hon rider hinder nummer 1 till och med hinder nummer 8. Matchtiden är på 72 sekunder. Karla K är ett stort för 2012 efter Arnie Spring Tower K-land. Uppfödare är H.J. Kirk och ägare är Sandra Jakobsson och Sara Mörner.